kan vi göra hittepåord. Vi kan göra med djur. Med djurkorten. Titta här. Jag drar två kort. Först tar jag en krokodil blev det. Och sen tar jag en elefant. Krokodilelefant. Eller en krokofant. En krokofant blir det. Nu är det min tur. En giraff. Och en fågel. En girafffågel. Är det en giraff med vingar? Eller en fågel med jättelång hals? Som en svan. En svan. En svan är en girafffågel. Ja, en girafffågel. En svan. Ja. Ja, det är jättebra. Ja, nu är det min tur. Nu drar jag en nyckelpiga. Och en hund. Ja, en nyckelhund. Jag tar. En stork. Och en mus. Vad blir det? En storkmus. En storkus. Ja! Jag tar igen. En myrslok och en tupp. Kan du göra några hittepåord? Med djur eller kanske något annat? Pröva själv. Hej då!